skraps gömda skatter. Åh, kära någon, min första dag. Hej, du måste vara skrap. Bob har berättat allt om dig. Jag heter Skopis. Och jag heter Bandis. Välkommen i gänget, skrap. Hur är läget? Oj, jag är lite grann rädd. Jag vill passa in. Lugn bara. Du känner dig hemma på nolltid. Ja, särskilt när Bob ger dig ditt första jobb. Åh, jag undrar vad det kan bli. God morgon och välkommen, skrap. Idag ska du få se vad vi gör. Vi arbetar med trädgården vid Fixhamns museum. En stor utställning med historiska saker från Fixhamn öppnar imorgon. Vad är historisk då? Det betyder något som är väldigt, väldigt gammalt, Menta. Åh, toppen! Det blir massor av grävning för oss där, Bandis. Ja, nu ska vi gräva! Ja, men det blir gott om andra jobb också. Som att platta till marken för att lägga nytt gräs. Det gör jag! Och cementera picknickområdet. Det är mitt jobb, Bob. Och sen är det känn- och lukta trädgården. Oj, det kan jag hjälpa till med, tror jag. Åh, min tur. Okej, du, Kranis, du kan hämta pergolan från brädgården. Och Fyris, du kan skaffa nytt gräs. Resten av oss iväg till museet. Oj, men alla har ju fått ett jobb utom jag. Vad ska jag göra då? Ah, god morgon allihop! God morgon, Kristin! Låt mig nu få veta om det är något ni behöver för bygget. Jag finns i museet och polerar föremålen. Wow! Är herr Kristin chef över allt det här? Skrap! Du kan titta på de andra idag för att se hur de gör. Bara titta? Men jag vill ju jobba. Kom igen, Skrapis! Se vad stora grävar det går för! Okej. Kan vi bygga? Klart vi kan! Ja, jag tror det. Det är jag med. Herrmås, jag önskar jag var en i laget. Jag ska fråga Bandis och Skopis om jag kan hjälpa till. Skopis, Bandis! Vad tror ni om att kanske jag hjälper till? Ja, Bob sa att du skulle titta först, skrap. Ja, man måste gräva väldigt försiktigt. Förstår du? Se och lär, skrap. Okej då. Jag vill ju bara ha ett jobb. Ja, kanske jag ska hälsa på Rulle. Och hej på dig, lilla skrapis. Läget? Kan jag hjälpa dig, Rulle? Nej, det klarar sig, tack skrap. Men du kan titta på. Titta på? Inte jobba. Ser du hur långsamt jag rullar för att få jorden superplatt? Se och lär, skrapis. Se och lär. Okej. Hej, sandskrap. Hur går det för dig? Det går bra, Vilma. Men jag skulle vilja göra någonting. Ja, du kan fråga Bob om det finns något att göra vid känn- och lukta-trädgården. Ja! Tack! Örterna luktar toppen! Det är tanken med en känn- och lukta-trädgård, Menta. Alla växterna är antingen sköna att ta på eller doftar härligt. Bob! Vilma trodde att du kanske hade någonting jag kunde göra. Oj, tja, vi är nästan klara här, tack. Men du kan alltid titta. Det är bästa sättet att lära sig. Okej, Bob, jag tittar. Ser du, skrap? Jag sätter ner den väldigt mjukt. Ingen vill låta mig hjälpa till, herr Mås. Jag vet. Jag kan öva på att gräva för mig själv. Titta.
Titta herr Mås, Bandis och Skopis grävde ut stora högar med jord. Men allt jag kan göra är att skrapa pyttesmå hål. Titta, det ligger något i jorden. En skatt! Den gräver jag upp. Åh. Men tänk om jag förstör den. Hej, skrap! Filis, jag övar mig på att gräva. För ingen ville ha min hjälp. Och nu tror jag att jag har hittat en skatt och... En skatt? Häftigt! Gör du några konstiga ljud? Vad är det som händer? Skrap har hittat en skatt! En skatt! Oj, kanske den är historisk. Jag tycker att ni två ska ta upp den. Ni gräver mycket bättre än jag. Tjoho! Nu ska vi gräva! Efter dig, Skopis! Nej, Bandis, efter dig! Det går bra, du kan börja! Nej, du kan börja! Kör till! Jag börjar! Min skopa sitter fast i det! Vad är det som händer? Åh, herr Mås! De kommer att ha sönder skatten! Stopp! Jag har lärt mig massor av att se på er alla här idag. Men slut på tittandet! Nu är det dags för mig att jobba. Då så. Gräv försiktigt som Bandit. Ta den sen långsamt som Rulle. Och sätt ner den jättemjukt som Kramis. Ja! Yeah! Yeah! Oh, yeah! Vad är det som pågår? Skrapa inte den skatt, Bob! Titta! Och jag grävde upp den. Alldeles själv. Bra gjort, skrap. Är den historisk då? Ja, du har nog grävt upp en riktigt gammal vas. Men herr Krystlin väntar sig att trädgården ska vara färdig snart. Så åter till arbetet allihop. Oj, oj, så underbart! Tack så mycket, herr Krystlin. Och vi vill visa er någonting vi har hittat. Jag tror inte det är sant. Det är Krystlins berömda mungvas. Ja, den har varit borta i åratal. Ända till nu. Vem har jag äran att tacka för allt detta? Det var jag, herr Krystlin. Jag heter Skrap. Ja, du Skrap. Den här vasen kommer att bli juvelen i min utställning Fixams skatt. Ja! Bra gjort, Skrap. Tack, Bob. Du hade rätt. Jag har lärt mig jättemycket av att titta. Ja, du har verkligen rätt maskin för jobbet idag. Vi är stolta över att ha dig med i laget. Ja! Thank you.